Oh, Dune's hard point. Yes. Let's go. No. Aj, vilket tror jag. Nej, level 150 med en M4 och en. Kan du råka på honom? Nu dör du. Nej. Jag sköt lite bombar så där han där borta. Jag defendade, eller jag såhär revengeade dig. Jag dödade mikrobob. Mikrobob. Ja du. Nu måste jag köra med bättre vapen. AK-460. Ja. Ja. Men lätt att hålla ett sånt tempo länge då. Nej, jag vet. Ja, jag vet. Det är alla YouTubers också. Skaplig trust factor man har av spelets creators om man inte kan bli våldtiggad. Ja. Reverse. Har du en bra setup till HK416? Vad? Har jag köpt 222 rent? Nej men jag byter lite grann då. Det här är inte intressant. Ja, han där. Nej, det har jag. Fuck. Okej, okay, jag kör MP7 igen. Jag hade ingenting om du sa för ett sister. Jag har precis gått. Nej. Jag har bara 600 kills. Man. Nej, inte det du sa, eller? Long barrel, typ 1 och 2. Ja, men, jag kör inte med sikten. Jo, på Håkon behöver jag nog köra med sikten, kommer jag på. För den är såhär cancer-sikten, men på alla andra vapen som har vanliga iron sights, alltså typ pistol iron sights, då kör jag inte med sikten. De är chill. Det är helt MP7, har du provat dem? Kolla MP7s iron sights. Är de fett? Jag reflex sight mindre recoil, eller va? Åh, så många som kom. Jag behöver Big Mag till min fina. Han har A12. Visst du det? Om man blir som take 2, så kan man köpa någonting annat. Då kan man köpa A12. Då är det lite bättre. Jag... Nej, det är definitivt smurf. Det är jätteroligt att vara level 2. Det är jättekul att vara level typ 12 och så går runt med en A12 och alla bara gråter. Va? Men någonting. Typ någonting 35, 32, 33. Jag har gått 4 minuter, du har 40 kills. Jo, du kommer ha 3 kills över världsrekord. Med 2 minuter spärr. Åh, vad är det som kommer?
Alltså jag förstår fortfarande inte vad som dödar mig, men jag springer typ. Jag springer typ i runden. Jag är din mål. Ja. Alltid. Ja. Jag dödade nästan en fucking. Vänta, jag går med och joinar någons Spotify-lyssnar tillsammans. Det är Leon. Oh.
Aj, och så stod de där. Så, fucking... Alltså, du kommer typ till den där. Kan du inte... Alltså, jag ravar för mycket för det här. Jag kan inte try hard om jag ravar. Jag kommer snart. Kommer snart in. Thank you.